Ja, välkomna in till Nyhetsmorgon denna lördagsmorgon. Katarina, förutom att du har namnsdag idag så firar du lite grann vintern med en lyxig meny. Vad menar du med det? Jag tycker det. Nej, men lyxig, lite mustig. Sådär. Det känns, jag tycker att vilt hör till sen höst, vinter på något sätt. Och tillbehören till det här kommer ju liksom kännas väldigt... Ja, det gör ju det. Många jägare har ju fått in filéerna i frysen vid det här laget. Så att, eller ätit upp dem redan. Mm. Man vet aldrig. Mm. Vad är det du har tagit med dig för någonting? Nu är det hjortinnerfilé. En favorit hos mig. Vilt, men ganska så här mild viltsmak. Vilket jag tycker är väldigt, väldigt gott. Mm. Vad härligt. Ja, och jag tänkte att... Kan man få tag på det även om man inte är jägare? Om man går till en vanlig matvarubutik? Den här har jag köpt i en vanlig butik. En bra butik. Mm. Mm. Nu har jag tagit bort lite hinner lite senare så, som ska bort. Så nu ser de fina ut. Och så tänkte jag att vi skulle gotta in dem lite med vitlök och timjan. Så ska det få ligga en stund. Är det min uppgift? Jag tänkte det. Nej, eller? Om du kan hantera den här. Kniven. Det är tveksamt. Jag ska bara tvätta händerna lite grann. Ja, och, men det är en hel meny. Du kan ju väl hinta lite grann om vad som händer sen också. Gjort innerfilé med, vi kommer göra en kantarellsås. Kommer även göra en rävinsreducering. Sen ska vi göra västerbottenkroketter. Ah, gott. Så gott. Och sen ska vi även faktiskt pickla kantareller. Har du provat det? Nej, jag har ätit det däremot också. Det var någon annan som hade gjort dem. Det var jättegott. Ja, du har inte provat att göra, du har Nej, ätit det. Nej, jag har ätit det. Det är så med mitt liv. Det mesta har andra gjort. Ja, men det är väl bra. Så det ska vi göra under tiden. Men vi gör så här att vi hackar, eller precis, du ska riva. Tunt. Nej, skiva. Skiva tunt. Okej. Okay. Och sen så kommer vi bädda in det på köttet med timjan. Och sen ska det bara få ligga. Nu är ju filéerna kalla. Jag gillar när de blir lite rumstempererade innan man börjar arbeta. När du har lindat in dem så låter de ligga kvar i rumstemperatur? Ja. Vad bra! Jag tror att du får fortsätta. Jag måste... Vill du inte med mig? Jag måste göra lite annat. Vi ses ett tag igen. Nu ska vi laga mat i tvärkast i det här programmet helt enkelt. Det handlar om kroketter med potatis och västerbottenost. Ja. Yes! Nu står jag här och rullar dem. Ja. Mm. Sugen på att doppa dem i mjöl. Ja, hemskt gärna. Är det så man gör? Det är alltså potatis, västerbottenost. Alltså jag gör i princip ett vanligt potatismos. Mm. Men inte så mycket vätska, så inte så mycket mjölk eller grädde i det. För den ska ju bli ganska, ni ser här, den här är ganska torr. Mm. Och just därför att vi ska fritera den. Västerbottenost i såklart. Mm. För att få den här härliga karaktären. Jag tycker det passar bra till vilt. Så, kolla vad tjusigt. Ska du steka dem här i pannan sen eller? Ja, nästan. Har jag gjort fel? Vi doppar först i mjöl, så vi dubbelpanerar dem. Och sen kommer vi köra ner dem i ägg och sen i panko. Jaha. Vilket gör att det kommer bli som en sluten kapsel. Så. Får jag testa att göra det här med en gång? Ja, du blir kladdig nu. Ja, det gör ingenting. Nej. Det är bara härligt. Det här är så himla gott. Och så får man det här krispet från ytan sen med panko. Potatisen är ju liksom... klar egentligen, så man behöver inte vara... Exakt, den ska ju bara bli varm igenom. Liksom. Ja. För just nu så har jag gjort moset först, det har fått stå. Sen ska det i ett ägg när den är kall, som sen binder det hela. Mm. Det här kan man ju missa för en... Vit chokladboll. Då blir man överraskad när man tar sig ett redigt bett. Du kan ju prova. Ja. Det här var ju roligt. Ja, okej, och sen, och där är så, allt är nästan klart nu här. Kantarellsåsen är färdig, rödvinsreduceringen är färdig. Jag håller på att värma upp oljan för friteringen av de här. Ja. Och där måste man temperera hela tiden så det varken är för lågt eller för hög grad. Just det, och vad är för lagom då? Alltså jag vill inte köra på för häftigt, jag vill inte att de blir för mörka. Så jag kör på 170-180 ungefär. Ja. Mm. 170-180, det kommer vi ihåg helt enkelt. Yes. Hjärtligt välkommen! Tack. Vad roligt att du, jag är lite kladdig här. Ja, inte mig heller. Nej, hej, Henrik Dorsin. Jag är så glad att du kunde ta dig hit överhuvudtaget. Hur menar du då? Därför att du har väldigt ont om tid, jag förstår. Du, eller, verkar det som i alla fall. Du ja, men inte på morgnarna. På lördagar har jag en lucka. Du har en lucka? Ja, jag har en lucka. Ja, och egentligen så hade du kunnat göra 1000 andra saker. Vi är så glada att du är här. Tack så jättemycket. Ja. Vill du också pröva att doppa lite kanske? Alltså det där... Jag har gjort sådana här... Då jag blir hånad när jag står och gör sådana här grejer av mina vänner. Det är så här, du kan smaka sådana istället. Jag har bakat banankaka igår kväll. Ni får höra hur den blev om ett litet tag. Nu är vi strax tillbaka då i Henrik Dorsin här. Mer snart! Jag kan inte ens prata längre. Nej. Jag ska vända mig mot matlagningen. Hur går det Katarina egentligen med... potatiskroketterna och nu är mascarponemossen på gång och Tilde de Paula har tagit plats och
mumsar. Så, vad är det, de där goda kroketterna? Hur smakar de? Det här var Västerbottenostkroketter. Ja, gott, jag va? Dör. Jag hann inte käka frukost heller. Nej, men det här tror jag är det, här är ju som, det är som om någon hade kastat ner bomull i själen på mig. Oj, vad gott. Så. Ja. Oj, vad gott. Helt magiskt. Ja, men verkligen. De är goda. Ja. Du, vad händer imorgon då? Jo, imorgon så har vi ett superkanonprogram, känns det som i alla fall. Förutom nyhetsfördjupningen så kommer vi dessutom att få besök av Loreen. Hon är ju aktuell, det är 5 år sedan hon gjorde Euphoria och tog över hela Europa. Men nu så har hon ny stil och ny musik och vi ska få höra senaste singeln som kom ut igår faktiskt. Och sen så ska jag iväg efter det här och hälsa på Börsen. Där Danny Saucedo ju gör total succé. Super, super kul verkligen. Han har hyllats för den här showen, den är verkligen skitbra. Jag såg den själv här i veckan. Och nu har han som första person på, jag vet inte hur många år, och dessutom första person som är så ung, fått en tredje säsong. Så han kör igår också, jättekul. Ja, han är en schysst person verkligen. Han är supergullig, alltså verkligen, på riktigt. Och han har ju en latinamerikansk mamma, så vi kan sitta och skratta åt våra mammor tillsammans, han och jag. Men sen så är det så Iron Maiden-sångaren Bruce Dickinson, ikoniska Iron Maiden, som ju har sålt 90 miljoner plattor. Ja, jag har träffat honom faktiskt. Har ja, gjort jag det? Hängde lite med honom. Men hur härlig är inte han? Ja, han var rolig. Alltså han har varit på Sverigebesök och då passade vi på att träffa honom. Det var Maria Forsblom som fick en rätt personlig intervju med honom. Jag tror att vi har en liten bit ur den här. Every negative, you could end up feeling sorry for yourself, or you could say, well, this, you know, anger. Let's do something with it, you know. Han pratar om sin cancerperiod när han gick igenom behandling och allting. Och han har så mycket vettiga tankar och är superhärlig. Och så William Spets. Har du sett hans föreställning? Nej, men det är så hemskt, jag har inte gjort det. Nej, du behöver inte skämmas för det. Jo, jag gör det. Men jag kan säga så här, många skulle vilja, har gjort det. Jag stöttar allt som William gör. Så att jag, men han är 21 år igen. Ja, jag vet. Och ett geni, åker runt i hela landet. Också så här, nu har de bokat på ännu fler föreställningar för det går så bra. Mm. Och för de som inte känner till honom så är han komiker, skådespelare, programledare. Och jätterolig. Jag såg honom i tatuerade änkan, kan jag säga, för det var mitt samhälle i alla fall. Heja, William. Ja, men det är så roligt. Ja, vad roligt. Mm. Vi måste prata lite om vad du håller på med också, Katarina. Ja, men nu har vi lagt pepparkakssmulet i botten. Mm. Och så kommer mascarponemosen på. Och sen håller jag på att marinera hallonen i glögg. Du svänger det så här, mascarponemosen. Bara sådär. Vad innehåller den då, för oss som är lite mindre bildade? Mascarpone, philadelphiaost, grädde, vaniljsocker, florsocker. Ja, det är en väldigt enkel mos. Man kan inte få en liten... Bara nyttigheter. Självklart. Så jag kan också kanske göra någon slags liten bedömning här om det är bra eller dåligt. Ja, gärna. Oj. Men det är en sån ostbonanza. Jag älskar ju ost. Och ost och vanilj och grädde. Och, alltså, jag kan inte, faktiskt inte tänka mig det bättre än det där. Så jag är lite skeptisk till de här glöggmarinerade, för hallon är så gott i sig. Men ja, tycker men du det? Det är jag tycker så inte gott. Hallon är så gott i sig. Det är världens konstigaste grej. Ja, det är lite konstigt. Som att... Alexander Rappaport inte gillar soppa. Det är jättekonstigt. Men jag tänker att i glögg kan de nog bli goda. Att det blir lite morsigare. Liksom. Vi kan ta en ny sked sen. Du kan väl pröva den? Ska jag göra det? Ja. Framförallt till pepparkakorna. Får den här julkänslan. En tugga av allt. Ja, men strö på lite då. Vill du ha lite sån här också? Ja, gärna. Den där var ju helt grym. Så kan man ju servera det också om man vill. Som en liten sked. Ja. Så då är hallon gott. Du kommer älska det. Du, alltså, du måste ju ständigt, jag jobbar ju som matinspiratör och du bloggar på Elle och så vidare. Du måste ju ständigt komma upp med nya grejer och nya kombinationer. Ja, absolut. Ja, får du liksom panik någon gång? Att jag nu hittar, nej, men det ena tycker jag föder det andra. Mm. Sen så ser man mycket matbilder och så ser man så här, åh, det där ser gott ut, men jag skulle göra så här. Eller jag skulle lägga upp det så här. Och så får man laborera fram det man själv gillar. Gud, vad härligt. Lycka till imorgon, Tilde. Tack så mycket, Jenny. Vi är tillbaka om en liten stund. Du, det är dags. Katarina, vilken fantastisk tallrik du har lagt upp. Ja, vad fint. Kul. Det här har ju varit din grej hela tiden, att göra vackra uppläggningar. Ja, men jag gillar att fippla till. Får jag säga en sak nu? Jag tror att det här är den snyggaste uppläggningen som jag har varit med om i Nyhetsmorgon. Du är så positiv igen. Och generös idag, Per. Har du sovit extra gott i natt, eller? Ja, men du vet, 1,4 miljoner. Det kan... Nej, jag skojar. Då blir man glad. Nej, men det var otroligt vackert. Ja, vad roligt. Berätta. Vad har då har vi en hjortinnerfilé som vi har kört till 57 grader.
i ugnen. Först brynt den och sen in i ugnen. Långsamt, låga grader. Sen har vi gjort västerbottenkroketter. Oh. Friterat grön, inte grönkål, utan nej, svartkål. Oj, men det är ju grönt. Jag har picklat kantareller och gjort en kantarellsås och en rödvinsreducering. Och allt det här i samma tugga är så fantastiskt. Jag ska ta allt gott. Så smart. Riktigt mulligt också. Men det här kan man ju, om man har gäster också, förbereda lite olika grejer. Absolut. Det sista man gör är kroketterna då? Ja, fast du kan förbereda dem och bara låta dem ligga i kylskåpet fram tills fritering. Så allting tycker jag är ganska smidigt att hålla på med. Mm. Fritera svartkålen. Du får äta upp i lugn och ro också. Men jag tänkte ge mig på efterrätten för jag måste smaka på den här glöggmarinerade. Ja, det är klart du ska få en sked också. Det är okej, jag kan ta... Är det så? Jag tar gaffeln här, man kan ju inte vänta för länge på något gott. Det går inte. Ja. Mm. Okej. Du fick poäng för glöggmarineringen trots att jag var skeptisk. Det var väldigt dumt, va? Nej, jättebra. Nej, det gör ju det bästa sin... med det här är alla människor som har jobbat med Nyhetsmorgon som står utanför bilden och bara dreglar och suktar efter att få komma in. Inte för mycket. Ja. Nej, jag vet inte. Tack snälla för att ni har varit med oss idag. Tack alla gäster och Katarina. Tack själv. Ha en underbar lördag. Missa inte till dig imorgon. Hej då!